Det är torsdag den 28 februari, alltså årsdagen av mordet på Olof Palme. Och en av dem som satt i samma biosalong som paret Palme denna ödesdigra kväll, det var precis 27 år sedan, det var SVTs reporter Göran Ågren. God morgon, Göran. God morgon, god morgon. Ja, vad såg du av Lisbeth och Olof Palme den där kvällen? Jag vill säga att det är ju en sån speciell dag där på något sätt. Jag tror att alla i Sverige minns ungefär, de som levde då, minns ungefär vad de gjorde när de fick den här nyheten. För den var så stor på något sätt. Va? Visst. Och för mig var det lite speciellt. För att jag var då på bio med Palme, samma föreställning alltså. Och sen så när vi gick, jag tog med mig biljetten. Det här är fantastiskt. Jag har biljetten kvar. Den måste vi få titta på noga. Biljetten från den kvällen Bänk 7, plats 121. Där satt du. Var satt Palme? De satt snett bakom. Så. De satt snett bakom, rad 120. Bänk 9. Men i alla fall, så efter föreställningen då, så när vi gick ut från bion då, så sa hustrun så här, ska vi inte gå och dricka ett glas vin någonstans på Kungsgatan? Alltså gå hela den här Sveavägen då bort. Och så säger jag, nej. Det är så kallt. Vad ska vi göra det för? Så att då går vi hem. Och det är lite synd för att jag hade en kamera i fickan också. Vilket var ju lite ovanligt på den tiden. En mindre kamera. Så att det där är ju ett av mina missade skop. I vilken tidsaspekt var det här? Var ni före eller efter paret då? Antagligen hade vi gått före, ska jag säga. För då de här Palmen med sonen och så, de stod kvar och pratade en stund, tror jag, utanför. Du hade kunnat se att mördaren stod i en trappa. Möjligen, ja. Men, tror du att du såg mördaren den kvällen? Ja, det skulle kunna vara så. Hur mycket har du tänkt på det? Många gånger. Du är lite kort bara, Göran. Ja. Hur får du veta att det har hänt något? Ja, sen hemma och somnar precis. Och sen ringer telefonen och så är det från jobbet då. Ja. Så du måste komma in till jobbet för Palme är skjuten. Nej, det kan inte vara sant. Så här, jo, utanför en biograf, säger de då. Ja, så jag är mycket konfunderad. Åker in till jobbet. Och på den tiden hade vi hade ju inga nattsändningar, inga morgonsändningar. Det fanns ingen rutin för någonting. Så det var ett milt kaos där på jobbet och tv-arkivet var stängt. Och så sa han till mig, du gör vem Olof Palme var. Och ja, gör man. Jag valde ut några stillbilder bara. Ska vi kolla sen, hur det blev? Ja, kan vi göra. Sorgen och bestörtningen är alltså stor bland människor som nu i natt har fått beskedet om Olof Palmes död. Han har alltså varit partiordförande sedan 1969. Göran Ågren. Olof Palme, som den 30 januari fyllde 59 år, började sin karriär redan 1952 då han valdes till ordförande för Sveriges förenade studentkårer. Två år senare knöts han till statsrådsberedningen. Som alltså har blivit väckt 1:30 efter att ha tryckt i sig ett glas vin med frugan hemma. Och sen, det här är 4 på morgonen. Den här sändningen. När förstod du hur stort det här var? Det var jättekonstigt. Det fanns ju ingen internet då. Nej. Så skulle jag göra den här lite runan då på vem Olof Palme var. Och gick i en uppslagsbok och tittade. Vem tittade Olof Palme, född 1927 och så vidare. Mm. Och så in med papper i skrivmaskinen som det var på den tiden. Och så skrev jag, Olof Palme var... Och då bara tog det slut. Jag tänkte, var? Det kändes så konstigt. Olof Palme är? Nej, var skulle jag skriva? Och då kände jag plötsligt en sån här rysning. Usch, det här var stort på något sätt. Vad var det för känsla? En otäck känsla på något sätt. Var det så, var du ledsen? Ja, det är klart jag var. Det var inte, man hade ju träffat honom ganska mycket i jobbet och så. Mm. Men sen ska jag berätta att jag då 2 dagar senare ringde jag till polisen och så sa jag så här, vi går ut i Rapport, sa jag, och så säger vi att vi ska köra föreställningen en gång till och att alla kommer dit så kan vi rekonstruera det till här. Till bion? Ja, just det. Mm. Just det. Och, hur då? Alltså, hur skulle det gå till? Jo, men att vi går ut och ser att alla kommer tillbaka till biografen och så kör man filmen en gång till, alla sitter där och sen så kanske man minns då ungefär hur det var, detaljer och så. Mm. Men då säger polisen, nej, det här är overdo it. Alltså, vi kommer att ta den här mördaren alldeles snart. Alltså, det är inga man var problem. Så säker på det där. Ja. 2 dagar efter. Ja. Mm. Sen 2,5 år senare fick jag ett papper från polisen. Där det stod, kan du skriva ner dina iakttagelser på mordplatsen där och vad du har sett? Och så. Då var det så dags. Visst. Så det var ju klantigt från ruta 1. Alltså, ännu ett bevis för det. Ja. Mm.
Det här hade vi kunnat prata om i timmar. Mm. Det kommer vi att göra när det blir ett jämnt år. Det här var 27 år sedan idag. Och du är välkommen tillbaka med 30 idag. Tack för nu, Jan-Roger. Tack, Jan-Roger. Det var roligt att ta med dig den här. Ja.